här. Jag manar till heliga fester, härligt med lockande ljud. Kommen till kyrkan i gäster, klädda i helgedagsskrud. Skaparens ära jag sjunger, kraftigt med tunga och malm. Stäm då med levande tunga in i min festliga psalm. Det står på en klocka i Näshults kyrka. Alla våra klockor har inskriptioner. När våra klockor ljuder i Sverige så är det inte bara ett historiskt kulturellt arv. Det är ett arv och det är i högsta grad levande vad dessa klockor säger. De ringer inte bara med en ton. De har ett kraftfullt budskap också att mana bort ondskan och annat. Så att jag har väldigt svårt att se skillnaden mellan det islamska bönutropet. Allahu akbar, Allahu akbar. La skyddad rätt att slippa höra andra religiösa budskap finns inte. Lika lite som det finns en rätt att slippa höra politiska åsikter på torg eller högljudd julmusik som inte går att missa under juletider på stan. Vi tillåter dessutom att både Jehovas vittnen får knacka dörr för att sprida sitt budskap eller att Frälsningsarmén står på stan och sjunger sina sånger.